Since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sex. Yeah, but not this one. Snap back. Now vomit. Order prom. Men jag lovar att han ska göra om sig. Vill han ta tåret på sig där? Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubben, förlåt mig. Okej.